Och vi har kommit halvvägs in i denna gren. Gör du oss redo för att presentera hit nummer 6 med Daniel Fischer från Helsingborg, bana 1. Bana 2 har vi Sundsvalls Viktor Näslund. Bana 3 från Norrköping, Max Engström. 4, Värnamo och Erik Stensson. Bana nummer 5 från Spårvägen, Jonas Malmring. 6, där ser vi från Sydsim, Denny Hejlovic. 7, där ser vi Järfälla, Simon Fröde. Och bana 8 ifrån Vellinge, Johannes Strömberg. Killarna i detta hit vänder och då har vi simmat 50 meter med Jonathan Karlsson ifrån Varberg först, 27 och 29. Andra platsen har vi David Eby och trea i fältet Filip Hinderup. Varberg, Ägir och MKK, 1, 2, 3 halvvägs genom denna simning. Upp mot mål så är det fortsatt Varberg i toppen. Sen blir det tuffare om andra och tredje platsen i detta femte hit. Men vinner, det gör Jonathan Karlsson ifrån Varberg och sluttiden blir 56 och 55. Andra platsen till Malte Lundgren ifrån Lidköping 57-83 och en tredje plats den gick till Joel Berglund ifrån Sundsvall 57-84.